Då är vi tillbaka i veckans hockeyhörna. Här. Det är eh, ungefär 24 timmar kvar tills flyget mot eh, Vegas lyfter. här. Vi ska givetvis kika på vegas Stallas på plats också. Det blir riktigt nice här nu, eh, nu när NHL har dragit igång. Här. Eh, men vi ska fokusera på SHL idag. Vi har en omgång ikväll. Och och vi har redan lekat ett spel på hemsidan. Vi var tidigt inne på Malmö hemma mot Leksand här, men vi ska ju ha en dubbel här i hockeyhörnan också. Och vi kastar fram menyn här. Och som ni ser så har vi ett gäng lite större favoriter i form av både Färjestad och Luleå här. Och Oskarshamn som har gått riktigt, riktigt tungt inledningsvis här och nu får man möta det bästa laget i ligan också på bortaplan här. Det luktar ju återigen förlust här och allt närmare en, en kris så att säga. Det är inte underliggande så, så har man gjort det helt okej okay ändå, ska jämfört med vad eh, poängen säger, att man borde ha ett antal poäng mer. Eh, men så är det så att eh, målvaktssidan kanske inte är så bra som man hade hoppats eller med, med Langham i kassen där och, och så vidare. Men det är inte det vi ska prata om nu utan eh, vi har hittat spel i eh, Luleå-Modo och i Skellefteå-Frölunda. Eh, Luleå här som eh, som har inlett säsongen ganska bra. De spelar väldigt bra, eh, skulle jag säga. Eh, ett, av, ett av de bättre lagen i ligan, rent spelmässigt. haft lite problem till och ifrån att få dit den här lilla pucktrissan och eh, man trodde väl lite att de hade löst sina offensiva problem här med, med eh, Andreasson, Omark, eh, ett par allsvenska spelare som, som har lite scoring-touch och så vidare. Men... Ja, man är inte helt övertygad. Eh, nu fick ju Checken lämna här också, eh, som inte har spelat en minut, så de kanske har någonting på G in. Men spel man ser de jättefina ut. Nu kommer Modo på besök här. Eh, Modo som har saknat Roma ett tag, här. kommer sakna dem ett tag till. Eh, och nu så tyder det mesta på att Sam är borta här också, så man tappar en center till. Eh, och Jag tycker att Modos prestationer har börjat tippa lite. Eh, Hemma gjorde man det helt okej okay mot Frölunda här. Senast, med totalt set. så har sett om har man sett en liten dipp och tappat två centra på det här sättet. Det är tufft när man ska åka upp och möta Luleå. Det eh, känns som att det, det, det är bra med en 79 här hemma faktiskt. Eh, det kan låta lågt i SHL med tanke på jämn liga, men jag känner, känner mig riktigt bra med Luleå här faktiskt. Eh, så det blir mitt första bidrag. Eh, det, andra, det andra spelet är lite luddigare, eh, skulle jag säga. Lite mer svårbedömt. Eh, det är mellan Skellefteå och Frölunda. Frölunda saknar ju alla här som drar på sig någon form av knäskada. Förhoppningsvis blir inte han borta jättelänge. Och tappar lite i offensiven med det givetvis. Jag tycker att det är Frölundas bästa offensiva spelare och då har han ju backat upp med poängen också. Skellefteå skapar väldigt mycket offensivt, skapar väldigt mycket eh, bra lägen, har hög XG och så vidare, eh, men har lite svårt att konvertera på det. Eh, de har väl inte riktigt de där målskyttarna. Eh, i laget, nu när man saknar Lindström, Möller etc. från förra säsongen. De kanske också skulle behöva få in någon. Och den här Dylan Secura kanske inte har visat sig vara den, den spett som man hade hoppats riktigt på. Men vi får ge honom lite mer tid. Eh, dock så tycker jag att, eh, att oddset på över 4,5 är lite väl högt. Och det är väl i och med de här parametrarna som, som det är satt så här högt. Eh, jag tycker att den här ska ner under 1,70 i alla fall. <coughs> Någonstans. Och eh, en 4,5-lina som är tillräckligt ofta för att eh, 1,79 ska vara ett bra Titta, 1,79, 1,79. En liten dubbel totalt sett här då. Men jag gillar den. 3,20 till kvällen. Den smäller vi till på. Och håller tummarna att Luleå gör jobbet och att Lasse och Söderström, som är gissar på startar för Skellefteå, där inte gör jobbet. Vi jobbar mål helt enkelt. 3,20 dubbeln. Vi ses på torsdag kväll. Ha det gött!